hopp och välkomna till ännu ett författarsamtal här på Gävle bibliotek. Denna gång i samarbete med Europa Direkt Gävle. Och idag är det här samtalet lite extra digitalt för författaren inte här rent fysiskt på plats utan med oss via länk. Och det är ingen mindre än Betlehem Isak. Hej hopp, hur är läget? Jo, det är bra, tack. Det är kul att jag får vara med digitalt. Jättetråkigt att jag inte kunnat komma till Gävle, för det är en sak jag har velat se. Ja, jag har förstått att du var här en gång förut, men då bara på tågstationen. Stämmer det? Ja precis. Jag var på väg upp till Sundsvall med en kompis som, min närmaste kompis kommer från Sundsvall, så då åkte vi dit och hälsade på hennes familj. Det var väldigt fint. Ja, och nu är du med via länk bara. När ska du komma hit på riktigt då? Ja, förhoppningsvis när jag tar min roadtrip genom Sverige. För jag vill ju se det här vackra landet vi bor i. Så förhoppningsvis när den här coronapandemin är över. Ja, vi håller tummen att vi kan få hälsa på riktigt. Vi har ju bjudit med dig av ganska många orsaker. Men en av huvudorsakerna är ju att det är... Du har skrivit en bok, Denna lilla sak, Mitt liv utan dig. Mm. Kan du lite sådär kortfattat och lagom spoilerfritt berätta, vad är det för någonting du har skrivit? Ja, alltså den här boken handlar faktiskt om mitt liv utan min pappa, som är den fängslade journalisten Dawit Isaak, och hur livet har varit utan honom här i Sverige och hur det var i Eritrea, men också hur uppväxten har varit utan en pappa med en ensamstående mamma. Men när jag pratade med min förläggare så pratade vi om vad boken egentligen handlar om innan den skulle släppas förra året. Då var jag ganska säker på att det här är en bok om Eritrea först och främst. Men då bad hon mig att liksom, du får läsa den igen för att den här boken handlar inte om Eritrea. Och då fick jag läsa om den. Och då märkte jag att oj, det här är en bok om Sverige. Mm. Också lika mycket som den är om ett barn och en ung vuxen kvinna som växer upp utan sin pappa. Ja, hur länge har han varit fängslad nu, din pappa? Nu är det ju 19 år. Men sitter han länge ett tag till så blir det ju det här blir ju 20:e året. Ja, det är ju ofattbart länge alltså och dum fråga, men det är såklart inte kul, eller hur? Nej, det är mest sorgligt egentligen och ledsen såklart. Ja, din bok är ju delvis också sorglig och ledsen, men inte bara. Varför bestämde du dig för att skriva en bok överhuvudtaget? Alltså jag kände att jag behövde skriva den. Nu kanske det låter jätteklyschigt, men jag har alltid varit en skrivande person och jag har alltid tyckt om att uttrycka mig på det sättet. Men sen har jag också alltid tyckt att den här min berättelse är ju kanske lite unik i Sverige, men den är inte unik i världen. Och på ett sätt är det också att ta världen hit genom min berättelse. Men sen är det också genom att berätta om sig själv berättar man ju också om andra. För den här boken handlar ju inte bara om att jag har växt upp utan en pappa. Utan den handlar ju om också utanförskap. Och det spelar ingen roll vem man är eller hur man ser ut. Utan människor kan ju faktiskt känna utanförskap eller ha känt sig utanför. Så det är också sådana saker som jag tror har varit viktigt med den här boken. Ja, det är onekligen jobbiga ämnen du skriver om, alltså utanförskap, mobbing, splittring i familjen, rasism. Var det jobbigt att skriva boken? Alltså det var jobbigt på det sättet att jag var ju liksom tvungen att gå tillbaka till människor, till andra människor än mig själv. Och sen är det ju också så med vår mänskliga natur är ju att vi vill minnas det vi vill minnas och förtränger saker som kanske på riktigt hände. Så ibland sa ju min mamma, nej det där hände inte så, eller att jag har minns på fel, alltså att det var fel detaljer. Så jag har ju fått gå
gå tillbaka till henne väldigt mycket, där hon har fått beskriva saker för mig. För ibland har man liksom, gud, det där har jag hittat på. Och det är ganska roligt att man bara minns det man vill minnas. Jo, men som en liten utvikning här, jag har läst alla fyra medlemmarna i Kiss, alltså hårdrocksgruppen, deras biografier, och de är väldigt olika fast de skriver om exakt samma sak. Så att man vet ju aldrig riktigt, alltså det är ens egen upplevelse av det som har hänt. Var det svårt att få den utgiven, eller boken alltså, eller var det slagsmål bland förlagen? Nej, det skulle jag inte säga riktigt, men det var väldigt mycket. Jag fick ju välja lite i alla fall och jag gick till olika förlag, men jag kände att Blomberg ändå kändes helt rätt för mig och för det jag ville. Men sen handlar det ju jättemycket om att det ska också vara rätt med förläggare, kände jag också, att det skulle klicka personlighetsmässigt. Men också att det skulle vara seriöst och att de skulle ta den här boken på ett seriöst sätt. Så det var jag jätteglad för att Blomberg gjorde. Jag har förstått, eller ja, det står på Wikipedia, och står det på Wikipedia är det ju sant. Men jag har förstått att du jobbade väldigt länge med boken. Hur länge då? Alltså jag höll på fram och tillbaka i några år. Alltså det var något år jag inte alls skrev eller ens tänkte på den här boken. Jag tänkte att det här är bara ett litet projekt på sidan om studier och jobb liksom. Så det var inget jag tänkte att jag skulle egentligen. Jag tänkte egentligen inte att det skulle bli verkligt förrän jag fick den i handen och jag blev så här. Okej, händer det här på riktigt? Jag har skrivit en bok och det kändes jättestort och jättespeciellt. Men jag höll på där fram och tillbaka i 3-4 år och visste inte riktigt. Så jag behövde också vägledning, för det hade jag inte. Så jag fick det med Brombergs, men också genom andra människor som har varit jättehjälpsamma. Den är ju ganska tunn, vilket med tanke på ämnet är ganska skönt. Alltså det funkar med ämnet, men var den mycket tjockare vid något tillfälle? Nej, egentligen inte. Sen har jag ju alltså sidor kvar som jag ville lägga till, men sen tänkte jag nej, alltså det räcker, för att den är ganska tung, som du sa, ämnena är ju väldigt tunga. Och då får den vara lite kortare och den ska gå enkelt att läsa och man ska kunna bära med sig den i väskan och ja, man ska kunna ta med sig den. Ja, jag tror att den vinner på det. Alltså, den är precis lagom, tycker jag. Ska jag säga, Statens kulturråd har till uppgift att tillgodose och informera medborgarna i Sverige om kultur och kulturpolitik. Och det gör de bland annat genom att varje år, så det är ungefär 700 böcker som skickas till olika bibliotek just för att alla ska få tillgång till kvalitetslitteratur. Och din bok blev just en sådan kulturrådsbok. Visste de det? Ja, det känner jag till, men ja, alltså det känns väldigt kul. För jag trodde inte det skulle vara. Den skulle faktiskt vara med på det. Och då känns det också som jag bidragit till att på ett sätt folkbilda. Och se till att, för att som jag sa innan, det här är ingen fantasybok. Även om vissa händelser är så i boken som jag beskriver är så hemska att man tror att sånt bara händer i liksom filmer eller serier. Nej, men jag känner mig väldigt, väldigt ärad och att det är jätteroligt att den har fått vara med där och att människor över hela Sverige har tillgång till den här boken. Och även om det är väldigt tunga ämnen så är det ju ingen fantasibok, utan det här har hänt. Allt jag har skrivit är sant. Och jag hoppas att den bidrar till att människor känner igen sig och att människor också känner kraft och styrka. Ja, men precis. Ja, den är otroligt läsvärd i en bok. Men du skriver ju annat än bara en boken också. Du har ju skrivit en hel del krönikor, både för GT, du har skrivit om hår i Styleby, om hate speech för tidningen Global. Vad är det? Är du krönikör eller författare? Eller student kanske? Jag är nog både och, faktiskt.
Och det var inte jag som skrev om hår i Styleby, utan det var Rafaela Stålback. Men som för övrigt också är en jättebra journalist, tycker jag. Men jag tror nog jag är både och. Jag är både student, jag skriver och jag är inte bara en sak. För min studietid, jag är först och främst jag och sen är jag också en skrivande människa och det hoppas jag kunna fortsätta med så länge jag vill och orkar och har motivation till. Vilken av dina krönikor hittills är din favorit? Jag tror nog då, jag har ingen favorit, men jag tror det har varit de jag har där jag har kunnat kritisera polisen och deras behandling av människor som inte är, ingår i normsamhället. Jag tycker det är fint med yttrandefriheten att jag kan faktiskt kritisera Sveriges största myndighet. Så det tycker jag är faktiskt roligast. Sen om texterna har varit de bästa, det tror jag inte, men jag tror ändå de har varit de viktigaste hittills i mitt skrivande, förutom boken. Känner du att du går i din fars fotspår i och med att du har blivit en skrivande människa precis som han också var? Ja, det kan jag känna faktiskt och det är väldigt roligt för att jag tror att skriva är också att vara fri på något sätt och eftersom min pappa inte kan skriva på, vad jag vet i alla fall, inte kan skriva på samma sätt längre så känns det fint att jag som hans dotter kan få skriva. Och sen så är det klart att jag försöker uppmuntra människor i min närhet också att skriva eller uttrycka sig på olika sätt för att det är en sån stor del i att vara människa att vi uttrycker oss. Och när vi då bor i en av världens största länder med demokrati och yttrandefrihet så är det självklart att vi ska ta vara på det och att vi ska få fram alla olika åsikter på olika sätt men fortfarande, eller samtidigt också se människan. Ja, det måste vara skönt i alla fall att vara en skrivande människa och inte fastighetsskötare som någon som du skriver om i din bok tyckte att du skulle bli. Ja, det är väldigt skönt. Inget fel med att vara fastighetsskötare, men ja, det är inte jag. Jag är inte jättemycket för fysiska arbeten, även fast jag har arbetat med det och tyckte det var jätteroligt många gånger, så är det inte riktigt min grej. Nej, det är faktiskt en ganska rolig del, även om den är ganska allvarlig i din bok när du berättar just om vad de hade för vision med ditt framtida liv. Du skriver i din bok att du ville bli en tänkare. Är du en tänkare? Ja, det tror jag nog. Det tror jag också faktiskt. Det tror jag nog. Jag vet att min partner brukar fråga mig, vad tänker du på nästan varje dag? Jag är väl också ganska tystlåten av mig. Ganska lugn och tillbakadragen. Så jag tror jag tänker kanske mer än ibland än vad jag gör. Och det är inte alltid så bra. Vi säger att det är jättebra. I boken skriver du om att du hade fel om livet. Som 12-åring ville du säga till ditt 4-åriga jag att du skulle vara beredd på att inte kunna bestämma någonting överhuvudtaget och att drömmar är illusioner. Vad skulle du vilja säga till din 12-åring idag? Det är en lögn. Att drömmar visst kan bli verkliga och att men att det som inte är en lögn är att man får kämpa så himla hårt precis hela tiden. Men att det är sant att drömmar går i uppfyllelse och men samtidigt skulle jag nog vilja säga till henne också att du måste vara lite bättre på att ta hjälp. För jag var väl redan som liten var jag väldigt envis och skulle klara allting själv och så är jag fortfarande också. Så ibland behöver jag fortfarande påminna mig själv att ja, men du behöver hjälp faktiskt. Du kan inte allting själv och du klarar inte allting själv. Och jag tror det är en bra påminnelse tror jag. Ja, det är en otroligt viktig kunskap att ha, det känner jag också igen. Din bok här, den är också grunden till en teaterpjäs. Jag är Betlehem David Isak som uppförs på Angereds teater. Och då var det Ninni Tersman som har skrivit pjäsen. Har du sett den? Ja, jag har sett den. Jag var med på premiären och jag var med i arbetet också. Hur är det att se någon annan stöpa om ditt verk?
Ja, alltså det var väldigt, för det första var det väldigt läskigt, men sen var det ju såklart väldigt roligt också för att det var väldigt kul att någon gjorde sitt jobb på det sättet som jag inte kan, som jag inte har någon erfarenhet av. Samtidigt som jag kunde ha mina åsikter, men jag sa till både Nina och Anna som regisserade, jätteduktiga kvinnor båda två, att ni får ha fria händer eftersom det här kan inte jag. Och att jag liksom litade på dem till 100%, och det är nog ett av mina livs bästa beslut att jag litade på dem, för den blev jag tyckte den blev helt fantastisk. Det gjorde du alldeles rätt i. Du var i 2020, här i juli månad, var du värdarna i Sommar i P1, där du pratade bland annat om rasism och att okunskapen i ämnet är stort. Berätta lite. Ja, alltså jag ville ta upp det ämnet för att jag har i min egen närhet då, där de människor jag har i min närhet är väldigt goda och fina människor, men där det finns väldigt mycket okunskap även bland dem som då har liksom fostrat rasifierade människor och varit kring rasifierade i liksom över 30 års tid, men visste fortfarande inte att man kunde säga vissa ord eller bete sig på ett visst sätt eller säga vissa hemska saker. Och då undrar jag liksom, okej, om de här människorna som ändå haft bruna och svarta människor kring sig under decennier inte vet, hur är det då med liksom människor som inte har haft det? Och då till min icke-förvåning så märkte jag att många hade vittnesmål om att det är väldigt mycket okunskap. Det behöver inte betyda att människor vill vara rasister eller är rasister egentligen, utan bara tar sig i rasistiska uttryck och tänker i har tankar som är rasistiska. Och det ska vi komma ihåg då, att alla människor kan ha rasistiska tankar. Så det var därför jag ville ta upp det. Och det är klart att det var ett väldigt svårt ämne att ta upp, och jag pendlade väldigt mycket om jag verkligen skulle ta upp det. För jag visste någonstans att det skulle bli någon slags hatstorm, att människor skulle bli arga och besvikna och sådär. Men jag blev ändå så glad över att de 97% av alla människor som hörde av sig till mig var mer att Gud, tack för att du berättade det här, jag visste inte det här, tack för att jag fick lära mig, utan det var väldigt mycket ödmjukhet. Så jag är faktiskt väldigt glad att jag valde att prata om det. Sen jag valde att prata om det på grund av att Sveriges har en rasbiologisk institutionell historia. Just det, just det. Och även Carl von Linné som var med och bidrog till den väldigt tidigt var ju svensk. Så jag tror man måste kolla på de här sakerna på ett sätt, alltså ur ett historiskt perspektiv som jag tror är nyttigt för alla svenskar. Ja, det blir ju väldigt uppmärksammat i ett sommarprogram. Själv vågar jag påstå att det var en av sommarens bästa. Men du fick ju en hel del, alltså du fick ju hyllningar som du säger, men du fick ju också en hel del hatbrev. Ja, Har du sparat det fick dem? jag. Har du sparat dem och ska göra någon slags eldinstallation eller någonting med dem? Nej, alltså de hatbreven jag fick var ju alla anonyma. Och Såklart. det visar någon slags rasismens feghet. Den skulle aldrig våga möta mig, den skulle aldrig våga komma fram till mig om den såg mig på stan eller någon annanstans, att den skulle aldrig kunna konfrontera mig. För så feg är rasismen och rasister. Så jag gjorde mig av med de breven, för jag vill inte ha den energin hemma.
Men samtidigt så uppmuntrar jag, om folk verkligen vill skriva till mig, om folk verkligen vill ha diskussionen och dialog, då är jag alltid öppen för det, för jag tror det är det viktigaste med att ha yttrandefrihet, det är att människor som har helt olika åsikter möts och pratar med varandra. Ja, yttrandefrihet är ju ett ämne som jag vet ligger dig varmt om hjärtat, såklart. Det är också därför som din pappa sitter fängslad överhuvudtaget, eller hur? Ja, precis. Så en sak när jag läste din bok som jag tycker är väldigt fascinerande, det är att din pappa, eller han är ju journalist i Eritrea, men han var inte journalist i Sverige, utan han städade. Det hade jag ingen aning om. Han är liksom marknadsförd, om jag får uttrycka mig så, som journalisten David Isaac. Ja, alltså, min pappa kommer också till ett annat Sverige. Sen ska man vara journalist så är det klart att du måste kunna det här språket perfekt. Men min pappa fick inte ens jobba som journalist, för de ansökte om att, det var han och några till eritreaner, som ansökte om att få stöd för att kunna få öppna en eritreansk radiokanal. För det fanns till exempel persiska radiokanaler. Men det fick de inte. Det kanske säger någonting, eller det var väldigt svårt att få. Jag tror nog det var många invandrargrupper som på den tiden ville ha sådana radiokanaler och så vidare. Men tyvärr så fick de inte det. Och det säger ju någonting om Sverige på den tiden, men det säger samtidigt också ganska mycket om Sverige i den här tiden också, för att vi ser ju att mycket fortsätter på samma sätt. Även fast människor från olika bakgrunder såklart gör motstånd och mycket har blivit bättre. Ja, det är väldigt sorgligt, men samtidigt, det är också en sån grej som jag tror många invandrare möter. Det tror jag också. Kan du säga någonting om din pappas framtid? Vet du någonting? Alltså, jag vet inte vad jag kan säga egentligen, mer än att jag hoppas att han kommer ut. Vi vet ju att han lever. Men sen hans mående och så vet vi inte så mycket om, men vi vet att han lever. Och jag hoppas ju att han ska få komma ut nu. För att nu har det ju faktiskt, det här är 20:e året, och då börjar man undra liksom att vad kan vara så hemskt att det ska ta 20 år för en människa att bli frisläppt? Ja, vi hoppas alla att han ska komma ut i alla fall. Alltså, han har ju, alltså hela din familj, men du och din pappa har ju blivit lite grann av, alltså ni blir ju kända på grund av det här otroligt hemska och alltså artister som Bruce Springsteen och Madonna har uttalat sig och vill att han ska bli frisläppt. Hur tycker du om när kändisar lägger sig i sånt här? Ja, alltså jag tycker det är jättebra, för kändisar har ju en stor plattform där de kan påverka många människor och stå upp för viktiga saker. Så jag tycker det är jättebra att de har stått upp för honom. Och jag hoppas att det fortsätter på det viset tills han släpps fri. Men det viktiga är ju faktiskt att vi som svenskar eller eritreaner också fortsätter stå upp för honom. För att det här handlar fortfarande om, jag tror, allas vår frihet, för att om han inte är fri så är alla, också tror jag, många människor i alla fall, lite mindre fria, för att vi vet att den risken finns. Vi vet att den risken kan finnas för våra anhöriga som liksom inte bara jobbar i afrikanska eller asiatiska eller mellanösternländer, utan det kan ju hända liksom i Ryssland eller Ukraina, i vår närhet. Och även här finns det ju människor som vill begränsa yttrandefriheten. Så jag upplever att vi blir mindre och mindre fria, och att vi måste alla värna om vår yttrandefrihet och vår frihet och demokrati, och det gör vi bara tillsammans. Jag kan bara instämma. Det finns också ett David Isaac-pris, ett stipendium på 10 000 kronor som delas ut till
personer eller organisationer som verkar i Isaks anda för yttrandefrihet. Och det instiftades 2007 och delas ut varje år av Publicistklubben. Är du stolt över att ett sådant pris existerar? Ja, självklart. Alltså, jag är jättestolt. Samtidigt blir jag ju sorgsen såklart, för att det här priset ska inte behöva finnas liksom. Mm. Och det är samma sak. Det finns ett bibliotek nämnt efter honom i Malmö som invigdes förra hösten, vilket var väldigt fint, och jag blev liksom rörd till tårar tillsammans med hela min familj. Men det är också sorgligt att det liksom ska behöva finnas. Men samtidigt är det bra, för att det påminner oss om hur skör friheten är, hur skör demokratin och yttrandefriheten är, och hur vi måste hela tiden. Det är därför jag tycker det är bra att det här priset finns och att biblioteket finns, för att det påminner oss om att där ute så finns det inte, men så finns det människor som inte har det lika bra som oss, och att vi då kan ta del av deras verklighet genom att låna en bok eller höra på deras musik. Det är ju ett oerhört privilegium som vi ska ta vara på. Jag tänkte gå tillbaka till dig lite grann nu. Har du fått liksom blodad tand och fått gett ut en sån kritikerrosad bok som du har gett? Blir det mer böcker? Ja, det hoppas jag nog att det blir. Men jag håller på och jobbar med en, men jag vet inte hur det blir med den. För nu känner jag bara att jag vill att den här coronapandemin ska vara över, så jag kan resa och göra roliga saker. Men någon gång i framtiden hoppas jag såklart att det blir en bok. Men jag stressar inte med det. Nej, det är väl ett sätt att nyttja pandemin. Sitta inne och skriva. Det går inte att göra så mycket annat. Nej, precis. Får man fråga vad det är för genre? Alltså, är det liksom samma ämne eller är det något helt annat? Är det skräck eller wrestlingmanus? Eller? Jag kan inte skriva alltså fantasy och sådana grejer, vilket jag önskar, men jag utgår alltid när jag skriver i alla fall från verkligheten. Du var på en lista för inte så länge sedan. När man är bestämt på internationella kvinnodagen så publicerade det en lista där du var på 15:e plats om som bra kvinnor som gjort bra saker. Mm. Jag gissar att du var nöjd. Ja, jag var jätteglad. För det första blev jag jättechockad av att jag ens var med. För jag tänkte, va? Vad har jag gjort? Liksom. Men samtidigt så blir jag jätteglad såklart. Och jag hoppas att det inspirerar andra tjejer och kvinnor. Även män och icke-binära till att göra det de tycker om. Och kämpa för det som är rätt. Men sen liksom ska man inte heller glömma att ha kul. Mm. Det kan bli väldigt mycket allvar kring mig och de saker jag gör. Och det här med att jag fick vara del av den här listan var såklart väldigt, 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 väldigt roligt. Men det fick mig också tänka, vad har fört dig till den här listan? Eller vad har fört dig till den här, eller allting jag har gjort liksom. Och det är ju såklart mycket allvar, men det är också väldigt roligt så. Du var också nöjd med att Agnes Wold klodde dig med första platsen. Va? Ja, nej, det gör inte. Det får hon jättegärna göra. Jag tänkte, har du något råd till folk som dels sitter med författardrömmar och också vill ge ut en bok om sitt liv eller någonting sånt? Har du några bra tips? Mitt tips är att skriv och fortsätt skriv. Ge inte upp. Skriv från hjärtat, vad det än är du skriver om. Ha roligt, ta hjälp av andra människor. Du vet och kan inte allting. Men experimentera med ditt skrivande, läs böcker. Men glöm inte att ha kul heller. Det ska vara roligt att skriva, det ska vara fint att skriva. Vad är ditt bästa ha kul-tips då? Ja, jag tror, nu är det ju pandemitider så man kanske inte kan göra det, men det är ju liksom träffa kompisar faktiskt. Jag är inte sån människa som bara, ja nu
börja träna eller göra det här. Nej, utan träffa människor du tycker om. För vad är roligare än det? Och få prata om vad man vill och allt är inte alltid så allvarligt utan man kan prata om allt mellan himmel och jord och man kan vara sig själv. Så ja, det är väl mitt tips till att ha kul. Du har ju genomgått och gjort en massa saker redan och du är ju fortfarande väldigt ung, men av allt som du har gjort, och nu pratar jag liksom om kreativa saker så där, om allt du har gjort, vad är du mest stolt över hittills? Ja, det måste nog faktiskt vara mitt sommarprat och boken. Men sen är jag också, fast ännu mer stolt är jag över att jag har vågat. Över att jag har fått någon slags mod över att göra de här sakerna. För det har inte alltid varit självklart. Och det är jag stolt över mig själv för. Och jag är oerhört tacksam och oerhört ödmjuk inför att jag har fått göra det här, för det är ju faktiskt ett oerhört privilegium att kunna få göra sådana här saker. Så jag ser fram emot vad som kommer härnäst. Ja, vi är väldigt tacksamma över att du har gjort de här sakerna, kan jag säga, lugnt. Jag tror jag kan tala för väldigt många av oss. Men det här samtalet börjar ticka mot sitt slut. Det funkar ju ganska bra i alla fall digitalt. Men jag tänkte avsluta med att fråga, vilken fråga har inte jag frågat dig än som jag borde ha frågat dig? Oj, jag kan inte komma på någonting faktiskt. Jag tror du har frågat alla frågor du. Det har gått jättebra tycker jag. Jag tycker vi har haft ett jättefint samtal. Jag brukar ju oftast träffa folk här på plats och då brukar jag alltid dela ut en liten actionfigur som jag tycker passar till det författarskapet. Till dig tänker jag skicka en istället. Och Ja, okej. det är helt enkelt en superhjälte, för jag tycker att precis som superhjältar så bakgrunden är att familjer splittras och de blir tuffa och gör sin grej. Och det är verkligen någonting som du har gjort. Så du kommer att få Åh, en tack så liten jättemycket. hjälte, får ta dina kontaktuppgifter så småningom, så skickar jag den sen till dig. Tack så jättemycket. Vad fint, vad glad jag blir. Jag blir nästan rörd till tårar. Vad fint. Tack så mycket. Vad glad jag blir. Den kommer jag ha livet ut. Tro mig, jag behåller allt så. Ja, vad glad jag blir också då. Men då får jag också tacka dig för att du var med digitalt och andligen. Och ha det bra, så hoppas att vi ses någon gång på riktigt i Gävle. För det blir väl tredje gången gillt, hoppas jag. Ja, det hoppas jag verkligen. Och tack också ni alla där ute. Kommande sändningar är Fredrik Malm och Max Hebert i april och maj. I mars och april menar jag. Men nu, tack Betlehem. Tack själva. Hej då. Hej då.